Hej och välkommen till en guidad meditation med mig, Bertil Vosk. Jag är meditations- och yogalärare, näringsterapeut och grundare av Holistic. Idag ska vi förutom att andas lägga till handpositioner som kallas för mudras. Det har flera effekter. Det påverkar energiflödet i hjärnan och det fördjupar effekten av övningen. Så vi börjar med att sitta bekvämt, inte korsa armar och ben. Sitt något sånär upprätt och du kan ha en kudde bakom ryggen om du vill. Slut ögonen. Vänd handflatorna uppåt. Och sätt lätt samman tummen mot pekfingret så att de har kontakt. Vi kommer att andas i takten 1-2. Det vill säga jag kommer att räkna 1-4 på inandningen. Och 1-8 på utandningen. En cykel är en inandning och en utandning. Vi gör ett kort uppehåll mellan inandningen och utandningen. Under första in- och utandningen så har du tummen mot pekfingrarna på båda händerna. Vid nästa in- och utandning flyttar du tummen till långfingret. Och sen flyttar du till ringfingret och slutligen till lillfingret. Sen börjar du om med tummen mot pekfingret och så vidare så att du flyttar tummen till de olika fingrarna vid varje in- och utandning. Då börjar vi med att ta ett andetag in, ett andetag ut, tummen mot pekfingret. Och vi andas in, 1, 2, 3, 4, ut. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tummen mot långfingret. In. 1, 2, 3, 4. Ut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tummen mot ringfingret. 1, 2, 3, 4. Ut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tummen mot lillfingret. 1, 2, 3, 4. Ut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och räkna själv så släpper jag dig. Så kommer jag tillbaka om en stund. Kom ihåg att flytta tummen till de olika fingrarna för varje andningscykel.
Ta ett djupt andetag och släpp räkningen och fingrarna. Ta ett djupt andetag till. Ta ett djupt andetag till. Kom tillbaks till här och nu. Och du kan gnugga händerna mot varandra och sätta handflatorna över ögonen för att ge lite energi till dina ögon. Så kan du ta ett djupt andetag och sträcka på dig och öppna försiktigt ögonen i din egen takt. Och du kan tacka dig själv för att du gav dig tid att komma ner i varv för en liten stund. Ta gärna fram ditt inre leende och ha det med dig under dagen. Var snäll mot dig själv och ha en fantastisk dag.